Vidare nu med vädret som består av lite av varje. Just det, vårtecken också kommer det vara en del, och det kändaste vårtecken som jag tycker även mamma, det är ju övervarvade motorcyklar som säkert kommer ut här fram på söndag. Det blir ordentligt varmt. Det är väldigt, väldigt mycket ljus i kurvorna.